Okej. Okay. Nu kör jag den sista. Och nu är det Kelly som ska testa. Mer Bye. Det första var single, det andra var mer. Now it's your turn. Här. Jesus Christ. Hjälplös. Jag tror den första var vanlig. Ställningen är då alltså lika, så det blev oavgjort. Nej! Jag skulle vinna det här! Nu? Så skulle jag fixa. Vi ska ta in alla läsker och sen så ska vi välja ut två och så ska vi blanda dem och så ska vi gissa vilka två läsker det är. Det är vinnaren. Ja. Vinnaren du ses med. Så vi ses snart. Sådär, då har vi alltså alla läskor. Då vet jag inte om det är. Men tyst! Är du klar? Ja. Eller bara så tydligt. Det är två drickor. Det smakar som Pepsi Max och Fanta Spezzo. Eller vad heter det? Exotiskt. Det är fel. Det är vanlig Fanta och Pepsi Max. Inte klar än. Fanta Exotic och mer. Vänta, sa du Fanta Exotic? Ja, mer. För det var fel, för det var single. Det fanns om mer. Så då hade då var det oavgjort ändå. Just det, nu vill ni se en ny sak. Look at this. Det är ett jättebra redigeringsprogram. Nej, de ser inte, vänta. Det är det, nej, det on the computer. On the, där. Det syns inte för det är ljust, men ja. Jättebra redigeringsprogram på dator. Ja, men det här var väl allt då. Oavgjort, ja. But next time I will win. Nope. Då kanske vi kör chips. Men i alla fall, gillar ni videon, tryck på tummen upp. Om ni vill ha fler sådana här challenger. Kommentera nere för vad ni tyckte eller vad ni frågor eller något sånt där. Prenumerera nere för. Vi ses i nästa video. Hej då! Hej då!